Mattias heter jag. Har byggt om en Corolla GTI från 89. Så praktiskt taget sitter det en hel Supra inne i den, kan man säga. Med två JZ. Började laga rost på bilen 2007. Jag har haft den sedan 04. Sen när tornen var borta bak och torpeden var borta så blev det bakhjulsdrift istället. Men det tog 8 år och lite över 6 000 timmar att färdigställa. Var inte riktigt tanken från början, men så blev det. Bilen är breddad ungefär 10 cm per sida och ja, det är egentillverkat i glasfiber. Bilen blev färdig i 4 oktober förra året. Blev inreggad och klar som amatörbyggt fordon och 60 mil hann jag köra innan november månad kom och den känns riktigt bra att köra. Nej, det går inte att jämföra med någonting annat jag har kört. Jag har inte testat hur fort den går än så länge, men jag tror inte det finns någon spärr egentligen, utan det är nog fartvind under bilen som kan vara lite lurigt här. Bilen ska användas som en, ja, som vilken bil som helst. Det är dock inte vinterkörning, utan det blir träffar och banträffar och ut och åka och ha det trevligt bara. Bilen är färdigbyggd så långt som det är tänkt nu. Sen har man alltid framtida planer, men efter nu snart ett decennium i garaget så vill jag ut och köra lite och göra något annat. Vill ni läsa mer om bilen så kan ni köpa Bilsport 7. Så kommer det bli ett reportage där om bilen.